står här med Viktor, Jocke. Viktor var första festivalbesökaren här i år. När kom ni hit? Förra fredagen. Det måste ha hänt en hel del sedan dess. Ja, jo, det har varit en del incidenter och även trevliga saker har hänt. Vad har varit bäst hittills i år då? Det måste ha varit när min flickväns brorsa blev så drängfull och sen trodde att det inte fanns ett stängsel och satsade rakt in mellan stolparna och bara pang, ner så. Det var en sån underbar syn, så ja, det var det bäst hittills. Han pissade ner sig faktiskt. Han pissade ner sig, så vi kallar honom för pissenisse nu. Vad är taktiken för att orka vara här så pass länge som ni är här? Ja. Erfarenhet. Bli äldre så orkar du. Och det är förvånansvärt enkelt när man väl kommer in i det här livet så att säga. Säng. Sen så är det tvättmaskin, sen så är det dusch och sen så är det, ja, säng igen bara. Och tv också. Jag ska öppna min ytterdörr, stänga den igen, låsa den, låsa upp den, öppna den igen och tänka, fan vad fantastiskt det är att ha en dörr och disponera över och ha liksom en hel lägenhet, en hel yta, det här är min som jag disponerar över. Jag kan ha mina prylar vad fan jag vill. Något tips ni har till andra gäster som kanske tänker slå er nästa år? Det kommer inte lyckas. Försök ni bara. Vi är här i januari som krävs.